Hör så fint jag spelar, tre tatt åttondelar, en och två och tre och en och två och tre. Räkna jämnt och riktigt, det är mycket viktigt, en och två och tre och en och två och tre. Denna lilla biten är en mycket liten, en och två och tre och en och två och tre. Liten vals som heter fyra små trumpeter, en och två och tre och en och två och tre. Jag kan nog behöva spela på och öva, en och två och tre och en och två och tre. Lära mig så många stycken riktigt långa, vänta ni tills jag blir skor ska ni få se, en och två och tre. Hon har blivit väldigt duktig, säger Bastian för sig själv, och så går han vidare. Mitt i Kamomilla finns det ett högt runt hus. Det räcker nästan ända upp till molnen, och högst upp i det huset bodde en snäll gammal man. Det är Tobias. Han är den klokaste av alla i stan, men det kanske beror på att han har sånt långt skägg. Tobias har bland annat uppsikt över vädret i Kamomilla, och därför sitter han nästan hela dagen med sin kikare och ser sig runt om i världen. Och under tiden sjunger han en visa om vädret. Om vädret i öster och väster och norr och söder.